heter Yoomi Renström. Jag är kommunalråd i en liten kommun i mitten av Sverige som heter Ovanåkers kommun. Jag är också ledamot i regionkommittén och just nu är ordförande för det utskott som heter SEDEC-utskottet. SEDEC-utskottet just nu har väldigt många politiska ansvarsområden och många av de områden som står människor nära, skulle jag säga, i deras vardag. Det handlar om ungdomar, sysselsättning, utbildning, kultur. Men också sådana frågor som forskning och innovation, den digitala marknaden och vad vi brukar kalla den audiovisuella politiken. Och det låter kanske inte så spännande, men det är sånt som faktiskt har med internet och sånt som människor använder dagligdags, och det är jätteviktigt för människor. Det är också så att jag tycker att de här frågorna bör flyttas fram betydligt mer på EUs agenda, därför att de här är så viktiga för människor i deras vardag. Det är viktigt att de här frågorna inte hamnar bakom den ekonomiska politiken, därför det här är frågor som är så oerhört viktiga, som kampen om arbetslösheten, speciellt ungdomsarbetslösheten, och också den digitala inre marknaden. Alla de här frågorna behöver verkligen lösas. Det finns en hel del EU-projekt hemma, till exempel i regionen så har vi haft något som kallas SLIM-projektet, som är ett projekt där man försöker samarbeta mellan företagare, universitet och offentliga myndigheter för att skapa regional tillväxt. Och det här fick faktiskt ett Regiostar-pris 2011 för att det var så pass bra. Ett annat projekt som jag också vill lyfta fram är Vinnet 8, som handlar om att hjälpa kvinnor på arbetsmarknaden. Och det är ett jämställdhetsprojekt som jag tycker är jätteviktigt. Och det är 9 regioner som samarbetar i 8 olika medlemsstater. Vi tror att människor just nu är ganska skeptiska till EU, och det vet vi allihopa. Och därför tycker vi att EU-institutionerna måste förstå att de ska samarbeta med den lokala och regionala nivån. För det är vi som jobbar nära människor har förtroende ändå för den nivån. Och om EU förstår det och samarbetet fungerar, så tror vi faktiskt att människor kommer kunna ha större förtroende för EU i framtiden. Regioner och städer, de har betydelse, för det är där människor bor och det är där vi måste genomföra politiken. Och det är därför det är så viktigt att EU också förstår att lokala och regionala nivå måste vara tidigt inbegripna i det politiska livet för att vi ska kunna genomföra den och för att människor ska förstå den och må bra.